Hur gör du perfekt oxfilé i en sous vide? Jag visar hur. Hallå, det börjar lida mot nyår och producent Andreas sa åt mig att sätta på någonting nyårsaktigt, lite snyggt och gör något kul. Ja, det fick bli det här. Det var inte den bästa knuten. Vad är det som är go-to på nyår för alla svenskar? Typ. Jo, det är oxfilé. Och jag är admin i en väldigt stor matgrupp som är inriktad på sous vide. Och i den gruppen är det nästan uteslutande sista veckan inför nyår. Det som alla frågar och diskuterar. Så vi får till och med göra en specialtråd bara för det här ämnet. För det finns massa farhågor om att man kan göra pastejliknande konsistens av den om man sous vide den för länge. Och det finns massa tron om att det finns massa hinder i och med att man vill sous vide sin oxfilé. Och det gör det inte. Att sous vide sin oxfilé är väldigt enkelt och jag ska visa dig hur jag sous vidar min oxfilé inför, om det nu blir oxfilé på nyår. Men teoretiskt skulle jag haft oxfilé på nyår så skulle jag gjort så här. I princip alltid när jag sous vidar kött så börjar jag med vad jag kallar för en förmaillard. Och det är helt enkelt för att jag ska få påbörja en riktigt ordentlig stekyta. Innan det här så har jag i princip kylt ner kött. Det här ska vara kylskåpskallt och det är för att köttet ska kyla sig själv när jag ger den här första stekningen. Det gör ingenting om man stoppar in köttet i frysen i 30 minuter innan man gör det här. Men man vill alltså bränna på köttet ganska snabbt och hårt. Vi säger 20 sekunder på varje sida. Och jag brukar hjälpa till med en brännare bara för att få igång maillardprocessen ordentligt när jag steker på ytan. Och maillarden är ju när proteinerna och aminosyrorna på köttets yta bildar helt nya smaker. Och det följer med när jag tillagar köttet sous vide sen. Och när jag stekt köttet, då är det dags för kryddning. Och då brukar jag köra egentligen bara någon form av kryddblandning där det finns vitlök. Och då rostad vitlök. Jag vill inte ha färsk vitlök med när jag sous vidar. För att man sous vidar på en sån temperatur som gör att man inte utvecklar vitlökens smaker ordentligt. Då har jag valt nu ett märke som heter Desblog, eller rättare sagt namnet på produkten Desblog, och det är bara en jätteskön kryddblandning med peppar, lite salt och rostad vitlök, och det gör att det följer med lite skön vitlökssmak när jag väl tillreder en sous vide. Och i vanliga fall så pratar man ofta om att man ska vakuumpacka när man sous vidar. Nu gör inte jag det, utan jag brukar använda mig av någon form av värmetålig fryspåse. Det står oftast på förpackningen om produkten är värmetålig. Och i det här fallet så använder jag Ninjaplast som är liksom lite mer miljötänk bakom. Den är gjorda på sockerrörsbas. Och vad man då gör är att man använder sig av Archimedes princip, om ni kommer ihåg det från kemin eller fysiken där vi kanske i plugget. Och det är att vattnet runt omkring trycker bort luften ifrån påsen. Så man skickar helt sonika ner den här öppna påsen egentligen med kött ner i ett preppat vattenbad där sous viden har kommit upp i temperatur. Och när jag sous vidar oxfilé, då lägger jag mig bara på 52 grader. Och det är för att jag vill behålla ännu mer av den här köttstrukturen. Och man ska inte sous vida för länge i temperaturer under 54. Men 1 eller 2 timmar funkar rätt bra. Annars riskerar man att få en bakterieutveckling och det vill vi inte ha. Men jag vill behålla den riktiga köttigheten i min oxfilé när jag vidar oxfilé som sagt. Och helt enkelt ner med den i vattenbadet och kläm fast den på sidan och låt sous viden jobba. Man brukar beräkna ungefär 1 timme per 2,5 centimeter. Och den här biten är väl sådär 2,5-3. Så det tar väl 1 timme drygt, lite mer, för att den här ska liksom ha något måltemp. Efter det
så är det bara att steka på yta ordentligt igen. Och i och med att vi har börjat med stekytan innan vidden så kommer man kunna avsluta den här mycket snabbare. I och med att man har börjat den här processen av att bygga upp maillarden. Men vi snackar 20-30 sekunder på varje sida igen för att få den helt klar. Och sen är det bara att servera. Det är inte svårare än så att få till den perfekta oxfilén i sous vide till nyår eller när nu ni vill äta den här. Så att jag kommer servera den här med hasselbackspotatis och det finns ju en video länkad, eller det finns redan en video som jag har gjort med hasselbackspotatis. Och sen finns det en liten video på när jag har gjort ett bearnaise-smör, ska jag kalla det för det? Beasmör. Man ska inte säga bearnaise om det inte är en bearnaise. Ett beasmör. Och det finns också en liten film till det. Och i all sin enkelhet, servera kanske med en liten rödvinssås eller någonting. Men i grund och botten, kött, ett gott kryddsmör, den här goda hasselbackspotatisen. Sen är man liksom hemma. Och det här är ju ett sätt att laga mat där du egentligen inte behöver anstränga dig så mycket. Men du får ändå en festmåltid. I alla fall med lite ansträngning. Och då kan du ju umgås med dina gäster istället. Det är väl mycket bättre. Så där, nu är det bara dags att tranchera upp det här köttet och se hur det blev. Om det liksom lyckades i sous viden som jag tror eller vet att det har gjort. Så att ja, ni ser ju själva på köttytan vilken vacker och kraftig stekyta det blev ändå på den här korta tiden som jag ändå jobbade med ytan. Dels före och efter sous viden. Sen behöver vi naturligtvis en riktigt vass trancheringskniv. Och precis som jag gör alltid när jag försöker liksom hålla mina knivar vassa. Så att några drag med ett keramik eller diamantbryne bara för att se till att skärpan verkligen finns där. Okej, sanningsminut om hur köttet blev. Nu börjar vi. Vass kniv. Ja, det här ser ju riktigt bra ut. Kolla vad fint. Det här blir man ju lite glad av. Alltså det här, kolla här på färgen. Vilken härlig rosa färg det är. Och ju mer syre som köttet kommer komma i kontakt med, ju mer kommer liksom den blomma ut som man pratar om. Ju rödare kommer det bli. Och den här är då 52 grader och kommer vara riktigt köttig och härlig. Så att vi platar vidare så får vi se hur vi landar med det kryddiga beasmöret och med hasselbackspotatisen. Nu tänker jag göra en otroligt enkel plating. Men jag grundar med någon form av rödvinssås. Det finns ju massor med recept på nätet. Jag har inte gjort någon egen film om rödvinssås. Men den här är gjord på en fond som faktiskt jag har fått från producent Andreas. Från när han tog med sig hem riktigt exklusiva ben från en restaurang och kokade fond på. Tyckte jag var en kul idé, så det kommer jag också göra någon gång när jag käkar riktigt bra kött med mycket ben. Jag kommer ta hem det och koka fond. Så tack för det tipset, Andreas. Men det börjar med grunda med lite rödvinssås. Klassisk spegel eller vad jag ska kalla det för det. Sen kör vi köttet. Potatisen. Sen kommer vi till smöret. Jag har verkligen ingenting emot om det är mycket smör, men det är ju valfritt. Sen har jag alltid persilja i frysen. Så det får bli lite persilja på toppen. Och några oxalisblad. Så där någonting. En otroligt enkel men väldigt god nyårsrätt där jag har använt mig av sous vide för att få till köttet. Jag har kört airfryer för att få till potatisen och sen en otroligt enkelt gott kryddsmör som jag bara vispat ihop så att det smakar lite som en bearnaise. Alltså, ja.
Vad säger ni? Det här är väl inte så tråkigt att få serverat på nyår. Jag skulle tycka det var kul. Nej, men då är det bara att hugga in. Jag har redan klätt upp mig för att äta lite mer fin mat. Så att, ja, viddad oxfilé. Så viddad oxfilé med ett bearnaisesmör eller beasmör och hasselbackspotatis. Och sen en liten rödvinsski. Så att, ja, vi får se var vi landar någonstans. Oxfilén är mör, men fortfarande köttig. Smöret smakar verkligen bea. Potatisen, perfekt krispig yta, mjuk i mitten. Och så den här rödvinssåsen. Alltså, det här är en enkel middag värdig nyår. Så att, tycker ni är kul att jag gör såna här grejer på kanalen så får ni jättegärna hojta till i kommentarerna. Och så får ni berätta vad ni tyckte. Och har ni andra tips på nyårsgrejer eller festgrejer så får ni jättegärna droppa dem också. Prenumerera gärna om ni inte gör det. Och ge mig en tumme upp om ni gillade det ni såg. Så hoppas jag att vi ses nästa år kanske, höll jag på att säga. Men vi ses snart. Ha det bra. Hej!